Ja, hallå Asa. Nu för synergi att skipa för en kvällskaje om att göra sin egen fotobok. Du över nu i vet inte några år arbetar sin visen här till ditt egna bruk. Kvart särskilt kan man få på sig ur snär. Ska någon. Alltså för det första så har alltid det att en fotobok är väldigt otroligt gott som alltså är pura butiken av oss när möjliga någon. Jag vet inte vad det som de flesta tycker mindre av but någon och feron och det kan vara bröllop man till eller whatever. Runt av föreningar är sort och jag hittar omgående ett mynt någonstans att jag har gått det här och där och jag har lagrat det på nätet jag har lagrat det på harddiskon och telton och jag vet faktiskt själv att alla myntna är helt rätt. Är det akkurat som att företaget man kan ska köra det till några fotohandel och få det printa ut och ta östra man inte nekva ta mynten man tar nu det digitalt så tar man snägga mynter. Ja. Är det en mat är man eisen färda lukka som i realen så så. Ja, alltså det här man för fotla nytt på en av mynten man tänker nu redan några mynter och så kan man så i fot för att välja sig till alla bästa mynterna som man verkligen helt är goar och som ger några minningar eller till vad du gör. Jag till dömes själv har vi skipat där så att det är just en familjen en fotomont per år. Det är dömes 2009 och det här är 2008 och 2012. Jag har det är öl imskar skapta. Så skriver då lukka som årstal ja här. Man kan göra som man vill, så man dömes över vill en april så kan man göra det eller så man vill en runda föringar där eller så man gör en föringar där ska vara som kan man kanske bruka till dömes så man arbetar barnagar man gör en mint till barnen vi minton av Arnold som får så kan man göra det det är nämligen så att man hvis man så fast där står nu allt dömes gör en vinterbok för 2011 så kommer föräldrarna för in och boila sig så på som man vill. Det är så med boysna. Okej, ja. Men själv har så bara brukt privat. Det kan vara så ankra mynter till dömes. Alltså så faktiskt rätta nästa gera. Alltså det är några mynter här på som man kan mist, ja. Vad som sagt. Alltså man kan skipa det på olika matar. Okej, ja. Ja. Alltså hur man sätter det upp på. Ja. Här, vet det är olika man kan göra. Ja. Stora mynter, lilla mynter, man kan också näkva mynter på sjur. Det kan smita så skyno för att göra till att lära göra det och det är faktiskt man kan nästan lära sig själv men allukal så är det nästa som har bruk för att få lucka eller synd överblick i hur är det man gör och tar man så vara skyno så då man ordlar väl att göra att det är såna fotobok och så det är man så sån egen fotobok askein alltså ett alltså till sig man har såna mynter ett lag så ja tanken är att man har såna egna mynter vi och man kan alltså inte ha mynterna vi så för femmanliga mynter så lär man bara programmet känna men tanken är att man kan ta såna egna mynter vi och så börjar man fotoboken på femman askein. Ja, så det var spännande. Ja, tack för det.